Idag är det... Vad fan är det? Den 21 september, en onsdag. Klockan är 9:38. Och nu undrar ni säkert varför jag inte är i skolan. Och det är för att jag har studiedag idag. Och det var faktiskt väldigt, väldigt passande att jag hade studiedag idag. För att jag fick nämligen ett mail om att jag ska vara med i en inspelning med TV4. Och jag vet inte om jag får säga mer än så. Vilket jag vet är skitryckt när man bara säger A och inte B. Men jag ska kolla med dem när jag kommer dit om det är liksom hemligt eller om jag kan prata om det. Och i sådana fall kommer jag göra det såklart. Annars så får ni såklart reda på mer lite senare. Men jag ska i alla fall till Stockholm med Cornelia. Vi ska ta tåget om en timme ungefär. Och så ska vi göra den där inspelningen. Cornelia ska också vara med på inspelningen, så det ska bli skitkul. Och det skulle bara ta typ så här en timme. Så då tänkte vi att vi spenderar vår studiedag i Stockholm liksom. Så vi går ut och lunchar eller käkar middag och shoppar lite kanske i Stockholm. Så förhoppningsvis blir det en hel dag i Stockholm. Vi har inte bestämt när vi ska åka hem än. Men så nu håller jag bara på att sminka mig det sista. Och sen ska jag käka lite frukost och bestämma en outfit. Vilket jag inte har gjort än, så jag är lite stressad. Och just, har ni sett min den här förresten? Eller vänta, jag kanske ska släcka. Så, och så tänder vi den här. Så där. Kolla vad fint den lyser. Den är jättemysig på kvällarna. Och nu valde jag att bara skriva stay in bed. För att jag vet inte, det lät mysigt. Dock så får det mig att liksom vilja skolka och stanna kvar i sängen. På vardagarna, men på helgen är den mysig. Men jag ska försöka komma på något lite roligare att skriva. Oh yeah, nice hair. Nu håller jag på att göra varma mackor i ugnen till frukost. Och jag tror jag har bestämt min outfit. Ni såg båda de här plaggen i min förra video. Från NAK, jag kan länka de här två plaggen här nere. Men det är den här gröna, lite halvpolon med mockakjolen. Och sen tror jag ska ha svarta overnies. Vad tror ni? Så där, kolla vad gott. Men först ska jag på lite aromat. Och så lite multi. Och sen lade jag till lite sallad så att det skulle bli lite matigare. För nu ska vi sitta på tåget i typ 2 timmar. Sen ska vi göra den där inspelningen i typ 1-2 timmar. Så att vi kommer inte kunna äta på ett tag. Men jag tror jag ska hålla mig mätt på det här. Sen får vi käka något i Stockholm. Så mycket grejer. Oj. Så, nu kan ni se min outfit lite bättre. Och så tänkte jag bara slänga över min svarta bomber över axlarna. Men den ska jag inte ha på inspelningen. Nu är vi på väg till tågstation. Nu är vi på tåget. Nu är vi framme i El Stockholmo och nu ska vi ta oss till platsen där vi ska spela in. Så vi har turister som är, kartor. Så nu ska vi försöka hitta dit. Nu är vi på ett café med lite människor som vi ska spela in med. Så vi har fått en bulle. Här är Cornelia. Så vi sitter bara här och typ väntar på att vi ska få åka till inspelningen. Nu har vi fått en mikrofon och nu ska vi börja spela in. Så att nu vill jag lämna er. Nu har vi spelat in, det gick bra, men vi fick inte säga någonting om det. Men ni kommer såklart få veta sen. Men nu ska vi koppa lite. Vad är klockan? Det blev jätteförtjänat, så klockan är typ så här 5 kanske? 5. Vi har bokat tåg hem nu vid 7, så att vi har inte så här jättemycket tid kvar. Så vi ska koppa lite, få i oss lite mat, koppa lite mer och gå till tåget. Ja. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. Nu sitter vi på Jensens Buffhouse och vi har fått varm mat. Så jag tog oxfilé med pommes och bea och ett vitlöksbröd. Och du tog rumpstek. Rumpstek med pommes. Ja. Jättebra. Så vi ska okej. <Okay. laughs> Nej, men så vi ska bara äta det här nu och sen är vi faktiskt ta tåget hem. Så vi hann inte shoppa så mycket som vi ville. Jag shoppade bara 2 saker som jag kan visa när jag kommer hem. Men mer än så blir det inte idag. Men vi ska tillbaka till Stockholm nästa helg också, för då har Justin Bieber. Nästa dag. Va? Inte den helgen som kommer, men nästa dag. Ja. Du har Justin. Yes. Mm. Snälla.
Men nu ska vi äta, så hejdå. Nu har vi beställt efterrätt. Och jag tog en, vad heter den här? Chokladkaka med mjukglass och chokladsås. Och Cornelia tog cheesecake. Oj. Nu sitter vi på tåget på väg hem och som ni såg så fick vi lite bråttom för att både jag och Cornelia är tidsoptimister. Men ja, vi har haft en jättebra dag i Stockholm. Även fast vi inte fick så mycket tid över som vi hade trott. Men vi ska ju som sagt tillbaka, inte den här helgen men nästa, för då är det Justin. Men vi hörs när jag kommer hem. Great. Hej allesammans, nu är jag hemma igen. Klockan är typ 10. Jag har varit hemma ett tag. Men jag tänkte bara visa er vad jag har köpt som jag lovade. Och jag hann ju bara köpa två saker på River Island. Och det första jag köpte var bara såna här svarta slip-ons, för att mina gamla blev väldigt slitna. Men de här har typ lite så här sammet. Nu är det väldigt dåligt ljus, men jag vet inte om ni ser ändå kanske. De har lite sammet, så jag tyckte de här var snyggare än de jag hade innan. Och de kostar bara typ 350 spänn, så det var väldigt bra pris. Och sen så köpte jag en... Jag trodde det var en klänning, men när jag provade den så insåg jag att det var en playsuit. Vilket kanske är fel årstid nu, men man kan ju fortfarande ha den på typ så här fest och så. Jag kanske kan visa hur den sitter på. Jag har faktiskt inget annat för mig, så... Det finns typ inget ljus förutom på toan, så jag får stå här. Så här ser den ut. Den är en jättefin grön färg. Som ni vet så har jag blivit obsessed med grönt på sista tiden. Och det är ju snyggt i hösten. Så det är en playsuit med bälte som man knyter. Och sen har den öppna armar, axlar. Och sen är den lite öppen i ryggen också. Det är ett snöre som man knyter högst upp, men det kan inte knyta själv. Den här kostade 649. Så det var faktiskt allt jag fick med mig hem. Lite tråkigt, men ja. Jag hoppas ni tittade om den här vloggen, även fast den kanske inte blev så jättelång och jätterolig. Det var ju tänkt att jag skulle filma lite så här vid inspelning, men jag fick inte det. Så jag hoppas ni tittade om den i alla fall, så hörs vi i nästa video. Hejdå!